Något slappt och blodsprängt rosa putar runt om raggans livre man vill spy. Speciellt när framåt sig han lutar för att skevan fylla upp med bly. Där står fettlasset och bilen tankar, visar halva röven när han går. Kompisen en as för fjortis bankar mot en bilhus om en halladåb. För var ens ligor ganska rara, harmlöst körde de runt en fontän. Nu blir skydd åt köpmännen de bjuder, annars slår de sönder några knän. Myndigheter bara står och gapar när de motorburna bryter mark. De har utökat sina domäner till förskingring, hot, inbrott och knark. Där står ligans chef så käckt och kissar på en gammal människa snäll och krum. Plötsligt ses han matt åt sidan skela, flyttar sedan strålen några tum. Nu en snäll polis vår knutte blöter som gör uppehåll ut i sin lov. Han vill inte ge den mannen böter när han uträttar sina behov. Brum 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 brum. I en framtid MC-ligor sköter vårat samhälles infrastruktur. Vi får fråga lov om att få leva, blir man över 30 har man tur. Odla skägg och skaffa dig en båge, köp en jeansväst, kasta bort din svit. Att bli motorburen måste medges, är en trygghet i en otrygg tid. Ja.